också av Jeremejeff och så dubbelsparken strax innan. Och så kommer ett skott in mot mål och går den inte i mål den bollen. Visst gör den det. Och det är ju inte sant, tänker väl Halmstad om den här killen. Som gör sitt tredje mål i 67 matchminuten. Och det är 4-1 för hemmalaget. Hur försvarar man sig mot en sån här kille? Han är på det här humöret. Det här är ju naturligtvis ett... det ska ju egentligen inte gå i första känslan. Men det är så mycket skruv på den. Och när Stojan Lukic ska liksom boxa bort den så är den redan halvvägs in i mål. Och Gerhardsson bara njuter ju av att ha den här brassen i sitt lag.